så har jag varit och skrivit min sista tenta för terminen, vilket betyder att jag nu har sommarlov! Yay! Ja, jag är överlycklig över det. Det är mitt sista sommarlov och jag ska bara passa på att njuta, eller jag ska jobba lite också, men framförallt ska jag bara passa på att njuta av ledigheten. Och jag tänkte att vad kan det vara för bättre sätt att fira in sommarlovet än med en sommarhaul till er? Så jag ska visa er lite smink jag har köpt, lite sommarkläder jag har köpt och lite skor och lite allt möjligt helt enkelt. Och jag tänkte att vi kan börja med smink, för då kan ni som inte är så intresserade av resten stänga av videon sen. Och då tänkte jag börja med att visa en primer som jag har velat ha jättelänge, eller jag har velat testa den jättelänge och som jag verkligen vill ha nu till sommaren. Och det är L'Oréal Paris Lumi Magique Base Pure Light Primer. Och det här är då en ljusreflekterande primer, vilket innebär att den har som någonting i sig som gör att det blir en väldigt lystergivande primer och liksom som, ja, men som ger lite glow helt enkelt. Jag har testat den här en gång hittills bara och jag tyckte den var helt fantastisk. Så den här känns som ett jättebra köp nu till sommaren, för det är framförallt under sommaren som jag gillar så glowy hy. Och man måste ju inte lägga en foundation över heller, utan man kan ju bara använda den här för lite extra vardagsglow när man ska gå ut utan smink och så. Kommer inte ihåg exakt vad den kostar, jag köpte den på Kicks, jag tror den kostar 160 eller något sånt. Och det är på 20 ml, vilket inte är jättemycket. Sen om vi går vidare till foundation så har jag faktiskt köpt 2 stycken nya foundations, vilket jag egentligen verkligen inte behöver. Men jag har ju faktiskt tagit slut på några foundations de senaste månaderna och inte köpt några nya. Så nu har jag köpt 2 stycken som jag har velat ha jättelänge båda två. Den första kommer från Max Factor och det är deras Whipped Cream Foundation. Och den här fick jag som ett test i julas. Jag tror det var i en Kicks-tidning, så fick jag en lite så bara provgrej. Och jag älskade den, jag tyckte den var jättebra och jag har velat köpa den sen dess. Så nu var det verkligen dags och jag passade på, för Åhléns, jag vet inte om ni har sett det, men de har ju börjat med så här på Instagram, så har de så här dumpa mig-kampanjer. Som man typ ska skärmdumpa. De har en film där de visar massa produkter och alla de produkterna får man till halva priset om man lyckas skärmdumpa på den produkten man vill ha. Om det går, ja, lite dåligt förklarat. Men i alla fall, de hade den här Whipped Cream Foundation som en sån kampanj. Så jag tog en bild när den kom på filmen, la upp på Instagram. Och sen så visar man bara upp det i kassan när man ska köpa den. Så jag fick den här för 75 kronor istället för 150, vilket kändes betydligt bättre än att betala 150, för den här innehåller bara 18 ml, vilket inte är så mycket om man jämför med en vanlig foundation som brukar innehålla ungefär 30 ml. Men som sagt, det ska bli jättekul att testa den här igen, för jag minns ju att jag älskade den så mycket. Och om ni vill att jag ska göra en first impression på den här, det blir ju inte helt en first impression eftersom jag testade den i julas. Men det är inte säkert att jag tycker likadant nu, och det var ju ändå ett tag sedan jag testade den. Så om ni ändå vill se första gången jag testar den här som jag har köpt nu, så kan ni kommentera nedanför så fixar jag det. Den andra foundationen jag köpte är Youthful Glow Foundation från Yves Rocher. Och den här har jag hört så himla mycket bra om, och det är den jag har på mig idag. Den här har jag faktiskt spelat in en first impression på idag, eller jag håller på att spela in för jag ska göra en uppdatering om den sen. Så jag tänker inte säga så mycket om den nu, för ni får se sen. Men i alla fall, jag köpte den i färgen Beige Rosé 200, för jag tänkte att det här skulle vara en sommarfoundation, så den var lite mörk. Så om ni tycker att jag ser mörk ut så här på grund av det, dock så tror jag inte det syns så mycket i kameran. Jag tror jag har fixat till det ganska bra, men om det skulle synas så vet ni varför. I alla fall så är det här en lystergivande foundation för en strålande ungdomligare hud, som det så fint står på förpackningen. Och just den här kostar förresten 150 kronor och jag beställde den på deras hemsida, för det är alltid så himla bra kampanjer på deras hemsida, så här halva priset på produkter och man brukar få massa premier och sånt där trevligt, så det kan jag rekommendera. Sen om vi fortsätter på ansiktsprodukter så har jag ett rouge som ni redan har sett i min favoritvideo, och den här fick jag med gratis när jag handlade på Kicks. Jag vet inte varför, men jag fick det och jag blev jätteglad.
För eftersom jag hade med den i min favoritvideo så betyder det att jag tycker om den här väldigt mycket. Rouget kommer från Une och heter Breezy Cheeks Blush och det är i färgen B02. Och det här är då ett krämrouge som ser ut så där, superfin färg och det är krämigt och liksom härligt. Jag har försökt ha fortfarande lite förkylningssymptom kvar. I alla fall, det är en jättehärlig bara så rosa färg som blir superfin på, lätt att blanda ut och ja, jag bara älskar den här så jag är jätteglad att jag fick med den här. Sen har jag en sminkprodukt kvar och det här är en produkt som jag har varit nyfiken på jättelänge. Kommer från Anastasia Beverly Hills och det är deras Deep Brow Pomade. Som ni vet så älskar jag Anastasias brynprodukter. Jag har hennes browie sen innan och även hennes Brow Powder Duo eller vad den heter och jag älskar båda dem. Och nu vill jag alltså testa deras Deep Brow Pomade. Och det här är då en ögonbrynsprodukt i krämform. Och första gången jag testade den här blev jag helt förskräckt och tänkte att jag inte kommer våga testa den igen. För resultatet blev så himla himla hårt och det, ja, jag såg ut som en clown eller något. Men sen har jag fortsatt att testa den och det är den jag har använt idag till mina ögonbryn och jag tycker faktiskt jättemycket om den. Det är fortfarande lite så här att jag håller på att vänja mig vid produkten för det är en ganska speciell produkt att ha på brynen. Men det jag börjar komma in i det mer och mer. Det här ögonbrynet tyckte jag blev lite hårt idag. Men det här blev bra. Så den här köpte jag på Kicks. Jag kommer inte ihåg exakt vad den kostade. Jag tror den kostade 245. Men jag hade en så här rabattkupong så det blev lite billigare. Och jag har förresten köpt den i färgen Dark Brown. Vilket jag tycker funkar ganska bra till mig. Sen så hade jag inte tänkt att direkt köpa någon nagellack den här månaden. För jag har köpt så många på sistone. Och jag har redan massor. Jag har en låda där jag har alla mina otestade nagellack. Och jag har redan massor lack där i som jag inte har testat den. Men jag kunde inte motstå de här som kommer från Maybellines nya kollektion. Det är deras Bleach Neons kollektion och det är då neonlack med, vad heter det, som jag har fattat det så är det neonlack som de har blandat med vitt nagellack för att få fram den här intensiteten från början. För med vanliga neonlack så brukar man ju behöva lägga ett vitt nagellack först. Jag vet inte exakt om det är så, men jag tror det är något sånt. Jag köpte 2 stycken, det finns 4 i kollektionen men det här var de jag helst ville ha. Dock så är jag sugen på de andra också. Det första heter Chic Chartreuse eller något sånt. Och är typ ett gulgrönt, limegulgrönt lack. Och jag har det, ja nu är det jätteljust så jag tror inte ni ser det. Men jag har det på ett par av naglarna, jag lägger in en bild för jag har det på naglarna nu. Eller har jag pillat bort det på de flesta naglarna. Men jag har haft det på naglarna så jag lägger in en bild så ni får se. Det andra lacket heter Coral Heat och är bara en neonkorallfärg. Hur fin som helst och jag ser fram emot att använda den också. Sen så har jag faktiskt ett par lösögonfransar som är lite udda. De kommer från Paper Self och jag har velat testa Paper Selfs fransar jättelänge. En av de stora anledningarna till att jag vill testa de här är för att de används i The Hunger Games filmerna. Jag vet inte om ni har sett det men typ i flera av scenerna med till exempel Katniss när hon är i huvudstaden och även med, nu fick jag hjärnsläpp vad hon heter men nu vet hon med rosa håret eller hon byter hår för hela tiden. Vad fasen heter hon? Ja, ni vet vem jag menar i alla fall. Där i vissa scener så ser man att de har lite så här speciella fransar som typ ser ut som så här, ja, vad kan vara, fjärilar och ja, lite allt möjligt, ganska så här extrema fransar. Och det är i alla fall de här eller från det här märket. Så som sagt, jag har varit väldigt sugen på att köpa hem några par. För det här är inget direkt som man går ut med eller använder på fest eller något sånt. Utan det här är ju verkligen bara typ använda hemma eller möjligtvis till Halloween. Så jag har varit lite så här snål och inte velat köpa dem för ett par kostar i vanliga fall 150 kronor. Och det tycker jag känns lite mycket för att köpa ett par fransar som man bara använder typ en gång hemma. För grejen med de här är att de är gjorda av papper och så är det ju så här mönster då. Och eftersom de är gjorda av papper så kan man egentligen inte direkt återanvända dem. Jag har inte testat, jag ska försöka göra så att jag kan återanvända dem.
Men det står på att det är menat för att bara användas en gång. I alla fall, när jag var på Kicks häromveckan, så jag brukar alltid gå in på Kicks när jag är på stan även om jag inte har tänkt köpa något och typ kolla rea hyllan och så, för ibland har de riktigt bra grejer på rean. Och då hade de här på rea. De hade 4 olika sorter och de kostade 60 kronor styck istället för 150 kronor styck. Och jag typ hoppade av glädje, jag blev så himla glad. Så då passade jag alltså på att köpa 2 olika par. Jag hade egentligen velat köpa alla 4, men jag kände inte att jag hade råd med det, så det fick räcka med 2 stycken. De ena heter Rose och ja, det kommer bli jättesvårt att visa det här, men jag tog några bilder på de här på min blogg, så jag länkar det här inlägget här nedanför så kanske ni ser lite bättre. Men de första heter i alla fall Rose och det är liksom, ja men som rosor. Och jag har tänkt att använda de här i någon sminkning på, här på YouTube, så ni kommer se när jag använder någon av dem också. Och de andra heter Deer and Butterfly och då är det en hjort längst ut. Som sagt, ni kommer inte se det här, för det är bara om man liksom tittar jättenära så man faktiskt ser det. Okej, vad var jag? Jag fick lite så här konstig röst här. Men i alla fall, det är en hjort längst ut och sen så är det fjärilar. Och de här fransarna har faktiskt hon som jag inte kom på namnet på i filmen. Så det skulle vara lite kul att försöka göra typ någon sminkning som liknar den när hon har de här på sig. Men vi får se. Nu har jag babblat alldeles för länge om lösögonfransar, men jag är bara jätteexalterad över att jag kunde köpa dem lite billigare eftersom jag har varit så nyfiken på att testa. Sist men inte minst i skönhetsväg så har jag även 2 hudvårdsprodukter från Yves Rocher. Den ena har jag köpt och den andra fick jag med som premie när jag beställde från Yves Rocher. Och om vi då börjar med den här som jag har köpt, så är det den här masken som jag pratat om innan. Jag köpte ju ett prov på en liten ansiktsmask som jag verkligen älskade, jag blev helt kär i den. Och sen har jag gått och väntat på att det ska komma något bra erbjudande så att jag skulle kunna köpa den i full storlek. Och det gjorde den nu, så nu har jag den i full storlek, för den här kostar 300 vanligtvis. Och där tycker jag är lite för mycket, det är mer än vad jag vill lägga på en ansiktsmask. Men så hade de 50% nu, så då fick jag den för 150 kronor istället. Sen med på köpet så fick man även ett serum och det här är deras Hydra Vegetal Moisture Boost Concentrate. Och ja, det här är då ett serum för att återfukta huden. Jag har inte testat den än och jag kommer inte testa den än på ett tag, för jag har ett annat serum som jag kommer ta slut på först. Men jag tyckte det var en trevlig grej att få med gratis i alla fall, för jag gillar serum men jag kan ibland vara för snål för att köpa dem. Och om vi då går över till kläder, så har jag köpt lite shorts, en bikini och lite sådana grejer. Och jag hade tänkt att göra så här att jag visar allting jag har på mig, men jag tror tyvärr inte att jag hinner det för jag måste ner och tvätta. Så jag får försöka visa så bra jag kan ändå. Så där, jag zoomar ut lite i alla fall så att ni ser lite bättre. Det första är bara ett par vanliga svarta shorts från H&M. Det är verkligen det enda det är. De kostar 99 kronor och det är de här som finns i lite alla möjliga färger. De har lite så här, det är lite fransigt här nere också. Men de finns typ så här i knallblå, rosa, vita. Så om ni har varit på H&M så tror jag att ni vet vilka jag menar. Så de köpte jag för jag var i stort behov av nya shorts. Sen så har jag även köpt ett par andra shorts som jag har på mig, så jag ska ställa dem upp nu så att ni kan få se dem. Och ja, här ser ni dem. Jag vet inte hur snygga de ser ut att vara så här, men de är så här ganska flowiga och ett väldigt så tunt material. Så har jag lite så här knyta här. Och jag vet inte, man kan ha dem så här lite högre upp som jag har nu för att kanske få dem att se lite dressigare ut eller vad man ska säga. Eller så kan man ju dra ner dem och ha mer som så här mys, pys, shorts. Och samma shorts köpte jag även i svart. Så de ser ut så, ja, likadana fast svarta. Och de här kostar 99 kronor styck, vilket jag tyckte var ett jättebra pris. Jag, som sagt, jag gillar inte att lägga så mycket pengar på kläder. Och nu behövde jag bara shorts för att liksom överleva värmen typ. Så då köpte jag de 3 paren shorts. Sen så har jag även köpt en tunika på H&M som ser ut så här, och det är typ en så strandtunika eller vad man ska säga.
superhärligt mönster. Jag älskar blått på mig själv. Så jag tycker det är superfint. Och sen så har den liksom som, jag vet inte om ni ser, men den har en så hjärnsläpp. Vad heter det? Ja, den har ett så snöre som man kan dra åt i midjan när man har den här på sig. Och det ger bara en så superläcker form. Och så har den ganska så flowiga armar och den är bara superfin på. Jag ska försöka komma ihåg och lägga upp typ någon bild eller något på Instagram när jag har den på mig så ni får se. Men den är superfin och den kostar också bara 99 kronor och den finns i en massa andra färger också. Så jag är lite sugen på att köpa fler. Sen har jag även köpt en ny bikini som jag tänkte att jag kunde visa lite snabbt. Överdelen kommer från H&M. Och den är lite så här typ spetsmaterial och en liten knutgrej i mitten. Och ja, bara knäpper här bak i en typ lite så orange korallig färg. Jag tyckte den var superfin och jag behövde en ny bikini. Sen vill jag bara ha en vanlig svart underdel till det så att jag även kan använda det tillsammans med typ andra bikiniöverdelar. Så jag vill bara ha en svart underdel att använda. Och jag hade ett presentkort på Lindex så då gick jag dit och köpte de här och jag tror inte ni ser men det är lite så här räfflat eller vad man ska säga här på sidan vilket jag tyckte var väldigt fint och sen ja, ah, bara vanliga svarta, väldigt sköna, satt bra och allting. Och eftersom jag hade presentkort där så kostade den här typ 50 spänn. Så det kändes värt. Bikiniöverdelen tror jag kostar 150 spänn så den var ju lite dyrare. Sen så har jag även köpt lite nya skor och då har jag köpt 3 par ballerinaskor på skopunkten. De första ser ut så här, ett par vanliga vita och sen så har jag likadana i blått. Men jag tror man ser bättre hur de ser ut på de vita så jag lägger ner de blåa. Och jag tror ni ser men de har som en liten så här knut typ här fram eller vad man ska säga. Och bara jättefina, jättesköna, lite så randigt inuti. Jag såg de här hos Delina faktiskt och så gick jag och köpte likadana dagen efter typ. För jag tyckte de så fina ut, eller ja, hon hade köpt de blå tror jag så... Jag köpte blå och vita. Bara för jag behövde skor. Och eftersom de har ta 3 betala för 2 så köpte jag ett tredje par. Och de ser ut så här. Lite typ leopardmönster eller något. Och de här har jag använt massor redan så de börjar redan se lite så här ofräscha ut. Men så såg de ut och alla de här paren kostar 99 kronor. Så totalt blev det 200 för 3 par ballerina. Vilket jag tycker känns som ett väldigt bra pris. Sen vill jag även visa er ett par skor som jag fick för ett tag sedan nu men som jag inte har visat i någon video. Och jag orkar inte dra hela historien. Men kort och gott så är det här ett par skor som jag fick i födelsedagspresent förra året av min bror. Vi specialbeställde dem här. Men så har det liksom krånglat med att få hem dem. Jag orkar inte förklara allting. Men hur som helst så fick jag dem äntligen nu för vad kan det ha varit någon månad sedan eller något. Och de är så snygga och jag bara älskar dem så jag ska visa dem nu. Det är då ett par egendesignade Converse-skor med Batman-tema. Och jag tycker de är så himla coola. Ena skon har då Batman på sig. Och som sagt, de här är specialdesignade så bilden liksom valde jag på sidan. Och sen så har jag valt liksom alla färger på snören och här på och de här och allting har jag valt själv. Och sen så fick man även skriva någonting här bak så då skrev jag bara mitt namn så det står Sofie. Alltså nu i efterhand önskar jag att jag hade skrivit typ mitt födelseår eller något istället. Men i alla fall så här är ena skon och den har då Batman. Och sen för att göra det lite roligare så har jag då Jokern på andra skon. Så den ser ut så, annars är det liksom likadant men bara att den har Jokern istället. Så de här är då alltså specialbeställda från Converse egna hemsida i Storbritannien, så converse.co.uk. Och jag kan länka nedanför om det är någon som vill kolla in. Där kan man alltså designa sina egna skor, men det går bara att skicka dem till England. Så om man har möjlighet att skicka det till någon man känner eller liknande eller vill betala så här extra för att få dem skickade till Sverige så kan man göra det. Men det går tyvärr inte att skicka dem direkt till Sverige. Så det var därför det tog tid för oss att få hem det för vi
skickade till en kompis till Imi och så blev det att det aldrig blev att vi åkte och hämtade dem typ. Ja, jag kan inte förklara. Men i alla fall, jag älskar dem. De är supercoola och jag har ju längtat efter de här sedan förra sommaren, så ni kan ju förstå hur exalterad jag är nu. Sist men inte minst så tänker jag bara visa er två stycken böcker som jag köpt också för lite så här sommarläsning. Ni vet ju att jag älskar att läsa, men det blir inte jättemycket tid över till det när man har mycket i skolan. Så nu har jag köpt två stycken böcker som jag ska läsa i sommar. Jag kommer nog säkert läsa fler eller köpa fler, men det här är i alla fall de två jag köpt. Den första är The Fault in Our Stars av John Green. Och ni har säkert hört om den här, för typ alla pratar om den, speciellt här på YouTube. Och jag har då köpt den på engelska, för jag föredrar nu för tiden att läsa böcker på engelska. Och sen är de ofta lite billigare också. Och sen den boken som jag är superexalterad över. Och ni som inte vet vad det här är, så är det här den sista boken i The Mortal Instruments-serien. Och jag älskar The Mortal Instruments-bokserien. Den är så himla grym, och har ni inte läst böckerna så måste ni göra det. Och den här har jag väntat på nu i typ ett halvår, kanske mer. Jag kommer inte ihåg när jag läste ut den femte boken. Men det här är alltså bok 6 och den heter City of Heavenly Fire. Och som ni ser så är den... Den är rätt tjock, det är typ 700 sidor. Så nu ska jag bara läsa ut Allegiant och sen ska jag sätta igång med den här, för ni anar inte hur mycket jag har längtat efter den här. Det ska bli så himla kul att läsa. Och det var allting i den här haul-videon, och jag har en känsla av att den kommer bli ganska lång. Jag hade nog inte förväntat mig att jag skulle ha så här mycket grejer att visa. Så jag ber om ursäkt för det, och jag hoppas att ni har tyckt att videon var intressant ändå. Jag kanske borde ha delat upp den, men nu gjorde jag inte det. Så hoppas ni har tyckt om videon. Ha det så jättebra, och så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!